förstår jag bara så här att det här knust. Jag hade en dröm om att gå OL. Och det fick jag besked om igår att det inte var. Jag prövde så gott jag kunde. Och stått så gott jag kan tiden. Och jobba kvar eneste dag. Och tränat ufattelig mycket för att pröva att lyckas i Pyeongchang. Så det är väldigt tufft. Och jag kan inte skönja den straffen jag fick. Jag syns det är orättfärdigt. Det är orättfärdigt behandlat. Och jag måste säga att det är en mental prövelse. Jag har sagt att jag vill inte ge mig för jag kan stå på startet. Och jag står fortsatt för det. Här jag sitter nu. Men jag vet inte hur motivation och sån där mental det vill bli i tiden framöver. För klart det blir VM i Seefeld som på något sätt blir det nästa målet mitt. Och det är 1,5 år start. Så jag måste bara bruka tiden gott framöver och jobba med mig själv och få det lite på avstånd. Så men jag har en inre glädje och i det att gå på ski och vara ute i naturen och jag vill stille tillbaka till start och jag vill pröva och stå överst på pallen. Jag har en dröm om det, så jag vill se vad framtiden jag vill bringa. Så vill jag tacka alla sponsorer, alla familjer, Nils Jakob, Karstein, Jörn och inte minst alla norska folket som har stått runt mig i det vanskliga året jag varit i. Och utan dem så hade jag inte sett där jag sett idag. Så jag har bara be om respekt för att jag trenger lite fri nu och trenger att fördöja det jag fick besked om igår. Mm.